Vårt behov av varor ökar. Bostäder, bilar, kläder och mat. Det innebär också att transporten av gods ökar. Från våra hamnar, ut på järnvägar och vägar till köpcentra och stormarknader. Men järnvägen har inte kapacitet att transportera allt. Det leder till att det blir allt fler lastbilar på våra vägar. Men nu har vi i Sverige påbörjat ett forskningsprojekt för att vi ska få effektivare transporter. Genom att använda befintliga fordon och moduler på ett nytt sätt kan vi transportera mer gods per bil. Då blir det färre lastbilar på våra vägar och utsläppen minskar. Samhället och våra politiker har en tydlig målsättning att radikalt minska klimatpåverkan från våra transporter. Med Duo2 har vi visat redan nu i detta stadiet att vi kan minska det med upp mot 27%. Med ytterligare forskning och utveckling så kan det bli ännu bättre. Det är ingen skillnad. Det är som att köra vilken som helst. Och bromssträckan är ingen skillnad heller, tycker jag. Den är bra. Jag har liksom ingen konkret grej att trycka som är skillnad. Det är att den är längre då, möjligtvis. Då. Men det är allt. Den första fördelen, det är energianvändningen som minskar betydligt. Alltså per fraktat ton gods går det åt med mindre bränsle. Den andra fördelen som är viktig för oss i Trafikverket är att vi kan använda den infrastruktur vi har för att möta ny transportefterfrågan. Och det är både billigare och går snabbare än att bygga helt ny infrastruktur. I Sverige har vi inte tvekat att vara med i det här projektet eftersom det uppenbart ger en bättre effektivitet och en bättre miljöpåverkan. Samtidigt driver vi ett antal järnvägsprojekt, så det finns ingen motsatsförhållande mellan det. Detta är vårt bidrag till effektivare transporter och en lägre klimatpåverkan.